Klockan är slaget, vi kör igång. Kör vi. Välkomna hörni till denna söndagsflygning. Vi ska flyga operation Badia. Och se bara så att vi kan få. Situationen är som följer. Israeliska underrättelsetjänsten Mossad har fått in mycket trovärdig information om att Syrien håller på att utveckla nukleär kapacitet. Under lång tid har Mossad arbetat med att identifiera ansvariga personer och anläggningar där denna verksamhet pågår. Den syriska generalen Maher al-Assad har identifierats som ansvarig för programmet. Det senaste året har en intensifierad kontakt mellan Nordkorea och Syrien skett. Mossad har trovärdig information om att uran från Nordkoreas kärnreaktor vid Yongbyong har skickats till Syrien för anrikning. För 3 dagar sedan ankom ett nordkoreanskt fartyg till hamnen i Tartus. Lasten förflyttades till 4 lastbilar som efter det nattetida färdas med militäreskort till östra Syrien. Platsen det nu ankommit till en äldre militärbas i öknen nära den irakiska gränsen. Vid basen har nya betong- och plåtbyggnader uppförts de sista månaderna. En oväntad möjlighet har öppnat sig. Information från syriska källor berättar att Maher al-Assad ska medverka vid ett möte nära den libanesiska gränsen med delar av ledarskapet för terrorgruppen Hezbollah. Alliansen avser att om möjligt fånga in Maher al-Assad och ledare Hezbollah. Samtidigt ska anläggningen där förmodade nukleära lasten finns förstöras. Alliansen avser att flyga in sågtrupper med helikopter till mötesplatsen och gripa eller neutralisera Maher al-Assad. Attackhelikopter skyddar transporten och agerar KAS vid behov. 2 flygstyrkor, en från USS Washington och en från Ramit Dawid, ska slå mot olika mål nära gränsen och ge luftskydd till helikopterna. En 3:e flygstyrka ska utnyttja den uppkomna situationen i västra Syrien och flyga via Jordanien längs den östra syriska gränsen och slå ut de byggnader där lasten för det nordkoreanska fartyget nu finns. Det är den 6 september 2007, klockan är 05:15. En allierad flottstyrka kommer 05:25 avfyra ungefär 30 Tomahawk-robotar mot södra Syrien. Målet är kända EVR-platser och fasta sambatterier i södra Syrien. Flottstyrkan slår även mot flygbaser kring Damaskus för att neutralisera det syriska flygvapnet. Cirka 05:38 beräknas Syriens fasta radarsystem vara utslaget. Flyganfall ska då inledas. Badger Bore, Viggen Flight. Ni ska flyga mot King Hussein vid Waypoint 1. Vid order som kommer via en textruta ska anfall påbörjas mot flygbaserna vid Waypoint 2 och Waypoint 3. Sammanlagt ska 3 landningsbanor förstöras. Return to base är Ramat Dawid. Eagle, ni startar både från Ramat Dawid idag och från USS Washington. Ni ska flyga till Waypoint 1 utanför Libanons kust. Vid order, samma order som till alla andra, ska ni påbörja anfall mot kvarvarande samhällssystem om sådana finns. Bekämpa eventuellt syriskt flyg som kan komma norrifrån och upprätta kappzon mellan Waypoint 2, 3 och 4. Vid Waypoint 5 finns ett gäng uppställda militärfordon via Jabab militärbas. Vid läge så kan ni slå mot dem. Vulture, ni startar på Ramat. Ni ska slå mot byggnader vid militärbas söder om Palmyra vid Waypoint 4. Ni ska inte flyga in i syriskt luftrum innan Waypoint 3. Return to base King Hussein för er i Jordanien. Wasp, ni ska flyga till Waypoint 1 vid 05:30. Ni ska vänta på hök 1 och hök 2 där. När de ansluter ska ni eskortera hök 1 och 2 genom en ravin på låg höjd till landningszon Apollo, ungefär Waypoint 3. Där Maher al-Assad finns och det Hezbollah-ledarskapet. Ni ska säkra omgivningen till SOG-enheter utfört sitt uppdrag. Sen ska ni eskortera hök 1 och hök 2 till säkerhet. Return to base har ni FARP i Waypoint 6. De här kommer jag inte gå igenom just nu. Det viktiga här att gemensam radio 251, jag tror inte vi har Magic med idag. Han var uppskriven men inte det längre. Bishop. Då finns en vanlig EOX på 271. Vi pratar gemensamt på 251. Start och landning på Ramat pratar på 261 och start och landning på Carrion startar pratar på 266. Ramat Dawid är startbanan bana 27.
Alla startar på bana 27 och alla landar på bana 11. Tackan för USS Washington är 666 och ICLS är 6. Ni har en vind på 6 knop från 178 grader. Det är dåligt väder. Det är regn med låg molnbas. Nu kommer jag gå igenom operationsområdet. De som startar med carrier startar här ute. Flyger till waypoint 1 här. Det här är alltså samtliga blå flighter. De som startar från matt flyger också till waypoint 1. Ni håller vid waypoint 1 tills ni får order. Då slår ni mot eventuella kvarvarande samsystem. Sen ska ni upprätta en kappzon här. Badger, ni kommer flyga ner mot King Hussein. Vänta på order. När ordern kommer så ska ni slå mot de två första waypoints här. Waypoint 2 och waypoint 3. Vulture, ni ska flyga längs den jordanska gränsen hela vägen upp och sen bryta in och slå mot anläggningen vid den gamla militärbasen. Inuti det området kommer WASP agera i denna dal. Snabbt genomgångna Badger är första mål vid waypoint 2. Så här ser flygbasen ut. Det här är vi kända mål idag. Ett SA-3, ett ZU-57. De här landningsbanorna ska slås ut. Och vid waypoint 3 ska dessa också slå ut. Huvudbanan ska slås ut. Det finns ett SA-6-system här. Förmodligen kommer de utslagna. Men det kan vara bra att ha lite koll på radar. Så är även uppställda IL-72 transportflygplan här på södra plattan. Eagle, ni ska som sagt hålla vid waypoint 1. Waypointer är waypoint 2 är flygbasen, 3 flygbas och ni ska ha kapp mellan 2, 3 och 4. Vid waypoint 5 som ligger mellan dessa finns detta ett gäng militärfordon uppställda. Vid möjlighet så slå mot detta. En waypoint ligger ungefär mitt i här. WASP, ni kommer starta vid en FARP, flyga lite söderut ungefär vid klockan 05.30. Då kommer HK1 och 2 starta och möta er vid Waypoint 1. Sen kommer de flyga den här ravinen upp och landa i en liten by här där mötet ska finnas. Då ska ni utföra skydd runt byn och sen när de är klara, de kommer ungefär stå still på marken i 5 minuter, kommer de extrahera dem ut in till Israels luftrum igen. Eran waypoint 6 är här. Här kan även åka ladda om ni behöver på waypoint 6. Så här ser landningsplatsen ut. Det är de här byggnaderna i mitten som är intressanta. Hög 2 kommer landa här. Hög 1 kommer landa lite norr om landningsplatsen. Vulture. Eran mål ligger waypoint 4. Dessa är de byggnader som är intressanta. Anrikningsbyggnaden och kraftstationen är prioriterade mål, sen lagerbyggnader och sist radiomasten. Kända hot, luft. Det här är vad Syrien förfogar över. MiG-21, MiG-23, MiG-29, Mi-24, Hind, Su-24 och Su-25. På marken T-55, T-72, BMP-1, BMP-80, BTR-82. Äldre ryska samsystem, SA-2, SA-3, SA-6, SA-8 och AAA. Och sjö så har de korvetter typ Neustra Chimi. Är det några frågor på uppdraget och målen? Bra. Det här uppdraget är tidsbaserat, det vill säga att ingen kan gå in på servern först vi ser till, så det är inte startat än. Vi kör som vanligt att vi döper om oss i multiplay-menyn vid den man har valt. Här ett exempel, Badger 2 och Pakistan. Då gör vi så här att flight leads, ni går ner i respektive grupp. Och så sen så om 2 minuter kan ni skicka upp flight leads och tar vi en snabb, om det är något de frågar bara. Kanon. Skulle du kunna lägga upp briefingen på det uppdraget här också? Jag gör det. Så bra. Tack.
Vi får ju fördela målen frivilligt mellan oss, gissar jag. Är det någon som har hade vi Waypoint 2 och Waypoint 3 var väl de vi hade, va? King Hai Sang och Kalakalla, men det fanns ju fler angivna. Det är Kalakalla och Mario. Och det är tvåan och trean vi ska ta, va? Ja. Ja. Banorna. Men det är ju tre banor och sex flygplan, va? Så det blir väl en rote per bana som vi får räkna med. Vi är sju, kärre. Okej, men då har vi en reserv då som tar resten. Men det är väl två banor på Waypoint 2, va? Mm. Ja. Eventuellt två banor på Waypoint 3 också. Jag vet inte riktigt vilken som är... Ja, det är den norra som är banan, de andra är taxibanor. Ja, två banor på Waypoint 2. Ja. Ja, precis. Det. För den ena banan är lite grövre på Waypoint 3-bilden där, ser jag. Mm. Den är över norra. Ja, just det. Ja, det mittersta är väl en taxibana, va? Och det är nog den nedre också. Mm. Ja, vad tycker ni? Ja, men jag vet inte ska in på bar, men vi kan ju gå alla på Badger och sen så kan vi gå i rota då, så kan vi ju slut banorna med high drags, eller vad tycker ni? Mm. Mm. Det är väl en tregrupp i... Ja, vi kan gå tregrupp, det spelar ingen roll, absolut. I den och... Om Badger tar Waypoint 2 och Bor tar Waypoint 3, så får ni se hur många banor det är. Den nedersta ser lite suspekt ut. Ja. Jag skriver nu. Badger tar Waypoint 2 då, alltså. Ja. En rote per bana då. Mm. Ska vi skriva redan nu då? Banan till vänster på den då. Ska det vara roten 1 ta i sig? Då är det stick, de banorna ligger 0725 och 1533 ligger de banorna, va? Ja, norr och söder i princip. Rot 1 då. Ja, men det är ju... Ja, just norr och söder och... Rote 2. Och väst och öst då, eller? Ja, rote 2 tar den korta banan som är väst... Väst och öster. Mm. 9-27, ja. 9-27. Vilken... Vad var det för... på den övre, sa du? Vilka vädersträck var det på första banan? Ja, ser ut som 34-16. 34... 16 på är ni första. Är inne på kartan eller? Nej. Ja, vi tittar på briefingen. Ska vi gå ner i Bor och snacka ihop oss lite? Ja, vi gör det, Pontus. Vi dyker ner i Bor. Ja. Men då tar vi Waypoint 3 att ta Bor, okej? Okay? Ja, och du tar rot 1 över och rot 2 nedre eller något sånt där då. Mm. Ja, då dyker vi ner. Nej, jag har ju... Hallå, gubbar. Hallå, hallå. Ska vi ta båda då, eller då tar vi rot eller Waypoint 3 slår vi ut av Pontus. Ja, då går vi först Waypoint 1 och sen så går vi direkt på trean då. Ja, gör vi. Och vad jag kunde se så ligger den banan, den, jag ska se så jag tar rätt här, 06, nej vad fan hette basjäveln? Mario Röha. Den heter 0624 är den banan. Och var 0624. Var kommer vi då? Vi kommer nästan söderifrån, va? Nästan rakt söderifrån kommer vi. Ja, då kommer vi då 60 grader då in. Ja. Så vi får göra en vänstersväng in och ja, vi går på ut den. Precis vänster tills vi har banan 60 grader. Precis. Så kliver vi in och då är frågan precis om vi ska lägga en första två lägger långt och kort på banan. Mm. Och sen tredje släpande kan ju slå på en taxi. Tobias? Mm. Det är bra att du lyssnar. Bra. Ja, men jag tycker jättebra. Om Pontus och jag går in först då. Och drar på oss eventuellt eld. Och sen så lägger vi, som du säger, Pontus. Vi drar kort och långt på banan. Mm. Och sen så släpar Tobias och slår ut det som inte... Om vi missar helt enkelt. Är vi nedskjutna eller missar precis eller något så får du gå in och ta banan nu. Ja, okej. Okay. Så kan du släpa på oss in där, tänkte jag. Ja, det låter bra. Låter bra. Och vad säger vi om Hydrax då? Är det en bra idé eller? Ja, det känns väl som bäst i det här läget. Pontus, kan du ta ut en lålapunkt på den banan? Har du möjlighet till det?
När vi kommer in sen så kan vi sätta oss. Vi kan ju lägga lite egna punkter. Ja. Och ladda en sticka om vi vill. Mm. Det är ju bara det att vi måste väl först gå. Halvlyssnar jag under briefingen. Men jag för mig att det är så att vi måste gå via waypoint 1 innan. Just det, vi måste vänta på anfall. Ja, vi måste vänta på order med waypoint 1 där. Och vi brukar behöva cirkla där ett tag, så vi har absolut ingen brådska iväg. Nej, precis. Och när vi ändå ligger där i hållningen och väntar, då kan vi lägga in punkterna om det blir tufft innan vi drar. Ja, jag har för mig att det har varit så någon gång när vi har kört också, att vi har fått lite avdrift i navsystemet och skit. Men okej. Ja, vi får vara observanta. Ja. Ja, vädret för dåligt. Så att vi blir på lågan då. Så att det är bra som du säger, Pontus, om vi lägger in lite punkter på vägen så kan vi ju navigera efter de punkterna också då. Om ja, du kan precis. Lägga in, vi kan ju som sagt ladda en egen sticka om det är så. Mm. Precis. Jag kommer inte ihåg om man stegar fram det, men det kan du briefa om. Tror du att det är nödvändigt då eller? Nej, det kanske inte är förresten. Vi går bort ettan och sen så slår vi in trean. Mm. Men vi låter den. Vi lägger oss lite vänster om trean. Precis. Så vi ser att den börjar vandra mot 60 grader. Och just när den är vid 60, då går vi rakt in. Då går vi rakt in bara. Mm. Smart, så gör vi. Det var en bra idé. Så gör vi. Vem vill gå lead? Det får du göra. Tack Pontus, du är en kompis. Jag kan ta lead om du ligger två på mig. Alltså Pontus eller Tobias, du kan hänga på i början så släpper du sen efter. Ja, okay. Och efter att vi har slagit sen så försöker vi återsamla och går tillbaka in i en formering, okej? Okay? Då är frågan om vi försöker. Vi kan ju bestämma vad vi bryter vänster och höger efter. Det känns som vi ska bryta höger faktiskt. Om vi kommer in på 60 grader så vill vi nog ta oss tillbaka in mot waypoint 1 och sen tillbaka till. Bryter vi höger runt om vi inte säger något annat, om det är någon precis. Jävla eld eller något sånt där vi måste se upp med. Jajamän, precis. Det blir bra. Ja. Då kör vi det. Ska vi hoppa tillbaka till Badger igen? Ska vi... Ja, du ska upp i ordersalen. Ja, då gör vi det. Bra grabbar. Jag återkommer sen när jag är klar så kan ni fundera på om vi ska köra Hydrax. Men det är väl lika bra va? Ja, lika bra. Det är lite bra tycker jag. Bra. Jag återkommer. Okej. Okay. Hallå grabbar. Hallå. Ja, då pratar vi om 2 minuter så vi kan väl gå in och hoppa in i våra maskiner och lasta på det vi ska då. Ja. Bra. Fick vi någon startorder? Någon starttid fick vi inte va? Jag tror fan inte det. Nej, det är väl bra att vi ska hålla på i waypointet. Ja. Vi kan ju stå ett tag innan vi drar. Mm. Det är bra. Gött, då ska vi se om jag kan hoppa in lite här då. Jag tar på VR-et här. Ja. Ska vi ligga kvar här också eller? Ja, det kan vi väl göra. Vi går väl in på SRS sen i alla fall. Ja, det gör vi. Jag kommer inte ihåg vad han sa om frekvenser den här gången. 251 gemensamt, 261 startlandning. Ja, det var så. Standard alltså. Mm. Nosig standard. Mm.
servern uppe. Är det officiella, va? Mm. Ja. Då tar jag Badger 6 skinnet då. Just det, vi ska göra om, va? Badger, vi ska bo, vi ska döpa om oss, har vi. Ja. Det glömde jag. Ja, just det. Den kan man ju ta. Request rearming. Copy. Rearming complete. Roger, check 251. Stripe, loud and clear. Loud and clear, 251. Jag har bara en fråga här. Ska vi samordna på radio 123? Den andra radion. Ja, den ligger vi och lyssnar på med automatik, så behöver vi samordna något där. Så. Annars enda vi behöver vänta på, det är väl ett go, va? Ja, jag tror det. Men vi ska... Ja. Skulle vi starta när textrutan kom, eller skulle vi upp i luften och flyga tills dess, eller hur? Ja, vi skulle väl hålla vid waypoint 1, va? Jag fattar det som att vi ska upp i luften men ligga och hålla. Ja, jag tror det. Men då har vi behöver sannolikt inte jäkta för att komma upp i luften. Men samordna på 123, det är taget. Wasp 2, kom check på 251. Jag läser det sen. Bar, finns kontroll. Tack. 3. 7.
svar för information. Jag förväntar mig tre svar. Tre stycken svarar på barn och jag är nummer ett. Två. Tre. Jag läser er nummer fem. Har du kontroll på taxi? Radiocheck 736. Jag läser det fem. Radiocheck 261. Jag bara lägger in då en waypoint 3 som målpunkt. Check. Check. Door flight, då har vi 936 som är QF. 1. Ready check 26, Eagle 1, kom check. Vi hör dig på 261. Jag ställer upp min spännvidd till 30 på Hydrax. Det är bra. Jag ställer honom in på 40. Så får en rejäl spridning. Det är bra tänkt. Jag bara meddelar er då. Eagle 1, Comcheck 261. Du har fattat. Stämmer för taxi. Eagle 6, hör dig klart och tydligt. Tack. Vad är för aktiv bana? Frågas kom. Aktiv bana 27 för start, 11 för landning.
tre gruppbåar. Det är strax. Då rullar vi, då går vi vänster och startar bana 27. Vi sänder på fel kanal, kom. Tornet från gruppen Bård, då taxar vi och till vändplats bana 27. Badger från Boa. Badger 1 från Boa 1. Boa 2 från Boa 1, läs för mig. Vill ni starta för oss? Bort till Badger. Bort, lyssna. Bort från till Badger, vill ni starta för oss? Jag sänder på 123, vänta. Jo, jag vet inte om vi behöver så bråttom att starta. Vi kommer ju ligga i väntläge i princip. Men vi är nog strax klara att starta. Vi startar efter det. Så att vi väntar att ni är färdigt att se ut. Riggen-gruppen sänder internt på 251. Bara så vidare. Och här ser du kan få med. Ja, vi använder 123 internt. Är det med på det, Borhead? Ja, du fattar. Borhead. Läs för mig på den här frekvensen. Ja, läser det gott. Vi håller på med waypoints lite grann fortfarande. Det är strax långt. Jag tror att det är en ny maskin. Eagle Flight taxar till aktiv.
Eagle Flight rullar ut bana 27. Håll 2. Ja, jag tog mig inte en ny båge. Jag kommer strax till sats. Eagle på landning på runway 2. Ja, det är lugnt. Vi står och håller här. Det är ingen brådska för oss. Ta det lugnt. Det är 20 knops taxi restriction här på Ramman. Eagle 3 passerar Viggen-gruppen här, så jag kan få hålla ihop med min grupp. Ramat traffic, taxiing on left side of Viggen, joining my group. Stand by Viggen, lining up. Nu är jag från båret. Vad får du för kurs och avstånd till målet? Avstånd cirka 13,5 mil, kurs 60 grader. Ja, det stämmer. Hörde vad du sa. Ja, det där NATO. Ramatavid, Eagle 5 har lämnat banan. Och Badger, Ramatavid, Virtual Flight 1, tack för banan. Badger har startat, så vi kan... Eagle 5 checkar in på 251. Då säger vi att Boar ställer upp banan 27 och han är redo. Eagle.
gruppen bara. Då har vi max släckt och på mitt kommando så tänder vi upp och släpper. Medier är redo. Två. Eagle Flight på väg mot Waypoint 1 passerar 15 000. Oj. Gruppen vår släpper om 3, 2, 1. Gruppen Boa svänger vänster mot kurs 1-0. Samma tar vi till Vulture Flight 1. Jag ska klara av start på bana 27. Gruppen Boa vid planet 500 meter och jag skiftar till 2-6-2-5. Gruppen får anmälan. Och gruppen går ner till 1,8. Hjälpas åt i Badger och Bora så att till när den här rutan dyker upp. Check på det, Boret. Uppfattat Boret. Och Badger har cirka 33 km till Waypoint 1. Boa läser 80 km. Eagle Flight är på Waypoint 1, håller vidare inväntar order på 25 000. Tack, ja. Ni är ställt, grabbar.
Vi kan gå direkt på målet. Alma är redo. Ja, vi läser just det. Vi är lite ledsna för ironierna, men vi väntar in lite till mot Kingsheim, sen vänder vi så att vi får rätt riktning. Båret till båret 2-3. Jag tror vi går mot waypoint 1 och därifrån går vi upp mot waypoint 3. Är alla med på det? 2. 3. Vi går lite lägre, vi går lite mer taktiskt. Häng med mig ner i granskan här. Ja, gå ner på lägsta så släpper vi det jag hade samma. Och då är från, vi ökar till maxlägg. Boar samtliga släck och onödig belysning. Boar anmälan. Berger från Bora, kommer ni lösa uppgiften? Nu ska vi byta så att de går på waypoint 2 istället. Ja, det hänger ju på mig då, men ni har ju två banor så det är ju, det tunnar vi ut på er så misslyckas ni med uppgiften. Vi ligger kvar så. Bara ett uppgift.
2, 3 redo för vänster mot waypoint 3 på min anmälan. Vi får starta 520 grader. Våra mellan. Eagle till samtliga blå, är någon blå i kontakt med fientlig F-16? Large T, det finns inga fientlig F-16. Inga fientlig F-16.
Abort, kom du ihåg 936 och du är fiend där när du byter kärna. Har du uppfattat? Du var inte 40 km. Check. Ska vi börja ta ut vänster så vi får 60 grader? Så har du 936? 936. Eagle One, Fox One. Ja, boar. Då svänger vi vänster. Går kurs 330. Boar, sväng kurs 330. Jag har en låsning på kurs 300 grader. Ja, riktigt ilska. En MiG-23 låst på mig. Då är bara G2 på väg mot målet. Och Waypoint M2. Och Boar, då tar Boar ett första här från banan och Boar 2, du tar andra här, men är det uppfattat? Och tar andra hälften. Och då tre, vi informerar dig om läget. Och tre. Det är svårt att se bara. Ja. Forstig. Ligger rakt i sol. Eagle Flight 79, två stycken fientliga MiG 23. Två fälta. Pass, mina bomber sätter sig till. Jag går in så här till tre, du kan gå in och förbereda på fälla på banan. Båret sökte vänster för ett nytt anfall. Båret är... Vi alla är utslagna. Utom passen.
Request rearming. Copy. Ja, Boar från Boaret. Boar 2. Ska vi försöka igen, du och jag, eller? Ja, jag är på väg hem. Lyckas du fälla? Ja då, vi fick träff i målet och fick det bekräftat utslaget. Ja, Boar 1 och Boar 3 utslagna. Rearming complete. Vad var det som tog er, vet du det? Båt 3 är inte säker. Jag tror det bara attack från flyg, alltså på bas. Båt 2 från, eller båt 4 från Båt. Ska vi göra ett antal du och jag igen? Ja, det går bra. Sladge 2, avstånd 15 till fall. Gå efter mig så går vi direkt på waypoint 3, så att, tack efter mig. Tack. Jag flyger ju från målet direkt mot basen nu, och det är flygbart den vägen än så länge. Och det är lite luftvärn har jag sett, men det är det lilla. Ja, det är luftvärn mot mig nu, så att... Ja, vart två från Boet, går det högt eller lågt? Jag går lågt. Och för information, jag kunde inte fälla. Jag hade på plan dyk och jag hade rätt kön helge på. Jag fick inte, mina bomber släppte inte. Men hade du eller i anfall i, du ska ha en nav? Jag hade en nav, ja. Eagle passerat waypoint 2. Ja, då var det lustigt. Då vet jag inte varför. Det är en roll om man har i luftdata eller radarhöjdmätare? Nej, det ska jag inte göra. Jag hade i radarhöjd när jag följde. Ja, jag också. Och på R3 anmäl när jag är redo. På R3 anmäl är redo. Då tar vi max släkt och drar på och släpper om 3, 2, 1 där. Thank you.
to Badger. Kom igen. Hur löste ni er uppgift förra gången? Idag menar du eller förra gången vi flög? Nej, jag menar, har ni slagit ut banorna? Svar ja. Ja, det är klart. Då, vi går upp i ströformation för att avsluta de andra markmålen. Ja, du uppfattat. Vi blev utslagna med två maskiner, så vi går tillbaka. Badger spår 1 och 3 går tillbaka för att sluta vidare mål i waypoint 3. Ja, det är klart. Vad tre gör du med? Tre med. Ja, på två ligger final för bana 11. Eagle One, on screen. Eagle 4, on screen. Ja, det uppfattar. Landar på Nailba. Eagle har skjutit ner en vitskötta. Då har vi waypoint 4. Två anpack sam, kan du höra? Tänsa. Jajamän, jajamän. 80 grader gick ju jag på. Gick du rakt på målet? Jag flög in 30 grader på banan. Skulle gå mot helikopterna där. Ja, men nu efter du har startat med det. Repetera frågan då. Eagle Flight skjutit ner 2 stycken.
Båt 3 från båret. Båt 3. Redo? Redo. 38 kilometer. Båt 3 har inte följt. Ja, vår 1, jag måste gå ut bort och brand. Jag måste lämna fler brand. Okej, båt 3. Båt 3 går in och attackerar.
spåret. Bort här. Går det för dig? Det går inte bra. Jag kan inte släppa mina bomber. Jag vet inte riktigt varför. Nej, jag hade precis samma problem. Jag kan inte heller fälla när jag väl låg mitt med banan. Så blev jag nedskjuten. Ja, det blev också nedskjuten. Valt 25 milligram. Request rearming. Copy. Eagle passerat waypoint 2 på väg mot waypoint 3. Jag går tillbaka igen för att se om jag kan försöka fälla de här bomberna. Jag vet inte, jag har samma problem som båda tre. Ja, vi ska ta och lägga på 75 här och gå tillbaka och se om vi kan skjuta ner dem med mål. Det kan vara bra idé. Request rearming. Copy. Tre klar. Flygning på Valt 25 har slagit ut två av sina fyra mål och det var de huvudmålen. Vi är RTB.
Eagle passerar waypoint 4. Båt här, hejdå. Här går vi till full gas. Ja, 3, 2, 1, släpp. Han kommer i högers väg mot M-mål 3 direkt. Nej. Magnum. Radio 2 lämnar på 2 på 2-3 från båret, det är luftvärn och det är AAA i området. Jag uppfattar att vi har 12 mil till målet. 25 kilometer. Eager one, two times Magnum. Bår 2-3 från båret. Jag lyckas fälla bomberna och slå ut hela banan.
Ja, det uppfattar. Då siktar vi in oss på luftvärnet. Ja, det. Båt 3. Flight är i jaktstrid med Mikshny. Eagle Flight skjuter ner en Mikshny. Eagle Flight har bekämpat två stycken fjällda Mix ner vid Waypoint 4. Viggen under helikoptern. Jag vet inte vad ni gjorde där uppe. Ja, vi har en S8 i området här, så men ja. Kommer in från öster och avser andra lämningsbanan. Så fick ju varje trådens. Ropa på 261. Ja, ja. Öster och avser andra lämningsbanan. Så fick ju varje trådens. Ja, jag svarar. Det ser ganska tomt ut. Det är en UH1 som cirklar här, men du måste landa på bana 11. Ja, du har fattat att båret går in och landar på bana 11. Det är banan som är längst bort från dig räknat. Ja, bort 3 läser du meddelandet som kom nu. Skudd i den skudd. Det går höger.
ett skift upp till 2-6. Gallo och Ponsam, kom. Alice. King Trainer College. Ny uppgift, skuddmissiler på vägen mellan Marger, Rujali och Kalakala. Här uppfattas att vi befinner oss 35 km från området som vi börjar spana. Ja, det är klart. Det är 28 km till vägen. Ja, fan. Misstänker att de menar den tjocka gula, röda vägen på kartan från Hasp. Det finns nämligen ingen annan väg som går rakt mot. Ja, det måste vara den. Ser ni vilken jag menar? På oss. Tjock röd väg börjar på Hasp, går till Borak och fortsätter norrut. Kom. Är det med tre? Sök av hela vägen från Kalakala. Eagle Flight i jaktlin med min 29. Kom ihåg att söka av hela vägen också, så att du söker från Kalakala. Ja, trean, är du med? Trean med. Ja, jag fick undanmanövrera där lite grann. Ja. Går höger nu och se om vi kan hitta vägen här så vi inte går för nära och blir nedskjutt. Vägen höger. Vi passerade precis över vägen. Titta klockan 3. Här uppfattas vara den motorvägen typ. Ja, bör vara det. Som 90 grader höger. Lite mer höger. Målet vänster klockan 11:10-9. Cirkulera till höger. Ja, de skjuter vilt efter det. Träffar. Motorn är igång.
Badger, bår 3 hoppar. Ja, vänta nu förresten. Du kan du flyga på det? Ja. Osäkert. Jag kan nog landa för. Om det är för ojämnt. Hem och hoppar över basen kanske. Om du kan flyga. Nej, jag kan inte flyga. Jag testar och jag landar. Jag träffar en skudd. Jag ser en lite väg. Man lämnar inte en Viggen i fiende land. Det har du rätt i. Ah, det är en snygg landning. Numret till bärgningsbilen. Jag vet inte vad det var som sköt ner mig. Galla, visst tog du skudden? Jag tog en skudd. Jag såg det var en kvar. Jag tog också en. Ropa upp McKinnon och säg att han har en skudd då. Alldeles nära sig. Om han svänger till 108 grader. Jag vet inte, jag kan göra det. Eagle 4 till Badger 1. Eagle 4 till Badger 1. Eagle 4, McKinnon till Badger 1. McKinnon, ja. Sväng 80 grader för att anfalla skuttmål avstånd 20. 80 grader mot skutt. Jag blir nog av den vingen här tyvärr. På 3 till på 1 och 2 har vi tid på flera runder. Nej, för att det brukar ju brytas väl, så vi hinner inte runt. Ja, uppfattat. Ja, till övningsledningen. Vi funderar på att sända en grupp till, men vi bryter väl, så det är inte lönt, eller hur?
jätteroligt. Ja, tjena. Hör du mig? Ja. Ja, jag vet inte. Han drog väl ett väg. Så vi hoppar upp till de andra då, kanske. Ja, okej. Okay. Ja, kan vi göra. Det var svaret. Han gett en Viggen till Kyrien. Ja. Vi bryter väl med. Ska se Hawk. Ja, det är Breadmaker som är övningsledning ikväll. Ja. Det beror på vad göra. Bryter vi elva. Eller om det var Crumb. Ja, någon av dem. Jaha, landar de där då? Mm. Då ska du landa där på King Hussein. Ja, ja. Ja, de är på väg ner allihopa så att vi bryter något bort. Då landade, hade de 262 där borta gissningsvis. Jag hörde bara 261. Jag har stängt ner fönstret. Hallå, vill inte du lägga upp den där videon från förra veckan då? Eller? Jo, det kan jag göra. Det är lite synd att jag spelade in just den torsdagen. Jag spelade in lite grann i början, men sen så fick jag något fel. Mm. Annars hade det varit ganska trevligt om man blandade ihop de två. Ja, för det där är ju bara blåa gruppen. Jag ligger ju som nummer tre där i blåa. Ja. Men det har varit väl ganska bra, tror jag. Mm. Ja, den är inte helt perfekt heller. Så den beskriver ju lite att man... Ja, jag tycker det var rätt bra. Mm. Jag har inget, så jag är lite på mig snart när jag lägger upp. Så får gärna göra om du vill. Ja, okej. Jag ska se om jag kommer på något man kan göra med det. Mm. Den tar ju upp hela nästan hela min drive, gör den ju. Så jag tänkte ta bort den så. Jaha, ja. Jag vet inte om du kan ladda ner den i så fall. Ja, ja, jag har tagit ner den. Ja, vad bra. Då kan jag ju... Mm. För där startar vi ju allihopa från Novo. Det andra passet. Jag har inga bevis på att jag har gett dem ett Viggenplan. Då är den borta. Japp. Men jag tror vi fick i alla fall två av de där skudden. Det vart väl inte helt utslaget. Det vart lite High Chaparral över där. Ja, ja, men ni tog några, gjorde ni. Ja, men det är också svårt för Viggen att få ett sånt liksom. Det befinner sig någonstans här emellan. Precis. Och dimma. Och dimma, ja, precis. Jag slog på labels den här gången, men jag såg ändå inga... Nej, men då var det nog avslaget. Ja, en serverinställning, tror jag. Mm. Ja, okej. Okay. Ja, men jag vet inte vad det var som plockade mig där. Vad var det som tog dig, Gallo, vet du? Ja, det var ju luftvärnet. Det var ju luftvärnet. Men jag sköt ju som fan. Det måste ha varit en kylkan Tunguska, för det var mycket rött i luften där. Mm. Ja, det var det. Ja, men sen när jag gick in på sista varje jag skulle klippa där, då tyckte jag inte att jag hade ingen sån röd eld emot mig. Kanske var jag som gjorde sköt honom. Han tog han efter du hade släppt Robot 75, va? Ja, men jag gick in ett varv och släppte två robotar och fick träff. Slå ut en typ kylka och en sån skudd. Och så gick jag om igen.
Tänkte jag går in ett varv till. Och just då när jag liksom började rikta in och skulle skjuta, då small det. Ja. Jo. Då hade jag bra grepp på vart de var någonstans. För då brann det ju. Då hade jag någonting att rikta mot. Ja, det är precis. Jag ska kolla på trackviewen sen vad fan det var som plockade mig alltså. Ja, man fick ju ingen speciell indikering på vart det kom ifrån. Inte de gångerna jag dug heller. Det var rätt svårt att veta vad det var för någonting. Då var nog alla landade. Det är bara någon som ska taxa in. Eagle Flight checkar ut från 251. Ja, ska vi hoppa upp i Ordesan kanske? Jag vet där. Nej, jag hoppar upp. Ja. Men om vi skulle gått in på sånt här mål idag, då hade man ju fått lägga mycket tätare med alla punkter, va? Jag vet inte om det hade hjälpt. Ja, för att vi, den här upptagningspunkten som man lägger, den hjälper ju en del, Göran, ju. Om man får till den lite, men man behöver nästan få bekräftat att man är på rätt. Ja. Exakt. Ja. Så att man bara kan, så fort målet dyker upp bara. Men det är ju jättesvårt nu. När man går på en målpunkt som ligger mitt på någonstans. Och en jäkla massa ljus runt omkring. Mm. Det blir ju ett spännande uppdrag på torsdag, tror jag. Det blir spännande. Mm. Sivi, du ryckte bort alla länkar igår i... Ja, men de är tillbaka, va? Är de där? Ja, jag har lagt upp. Fast det ligger före min tråd där. Men blir det att de? Nej. Men jag postar ju om... Det var något fel på länken han la upp. Ja, det var alltså Google Drive gav mig fel länkar, så jag la upp dem. Aha. Och så provade jag dem och så pekade den på fel ställe, så tog jag bort dem och rättade och sen gav jag upp och sen försökte jag idag igen. Och då gick det bättre. Jag behövde sova. Mm. Men nu funkar de ju. Får jag testa? Ja. Ja. Det är häftigt.
Jag testade Mission Editorn också då, att lägga, alltså göra om kartan. Ställa text och grejer. Så det kommer att stå alltså nya namnskyltar på åter och floder och sånt. Mm. Så vi kommer vara i Norrland. Baserat på oss. Det kommer inte bli rörigt alls. Inte minst. Vilka var det som var Luleå nu igen? Ja, just det. Det är den andra när man har landat. Ja, det blir en utmaning. Det ska bli kul. Landat i Rovaniemi. Så där. Hörni, hur har det gått? Vi börjar med Eagle Flight. Jo, det har väl gått okej för våran del. Vi har haft en del förluster och vi hade en del problem att formera i början. Vi startade ju från två olika ställen. Det gjorde inte saken lättare, men ja, det var lite formeringsproblem i början, så vi varit lite utspridda. Men ja, ni får fylla på om det är någon som har något tillägg. Har ni haft någon mission specifikt eller allting funkar som det ska? Vad ni vet? Nej, det har nog funkat som det ska, vad vi vet. Så hade jag något att tänka på där, så skulle man kunna starta från samma ställe. Att det finns tillräckligt många skärrar liksom på ett och samma plats. Mm. Yes. Det blir lättare. Kan man ställa 8 stycken på carrier, supercarrier? Det kan man göra. Ja, det kan man. Det här draget byggdes i stort sett när Supercarrier var ny, så att det stod 4 där och stod det 4 på de matt. Okej. Så att det var därför det är gammalt jag plockat upp, så jag inte justerat det. Nej, men inga problem. Yes. Roligt med väder och lite låga moln och sånt där, skulle jag bara säga också. Det var inte till min fördel idag, men det var jätteroligt. Ja, jag tycker också det var jättekul med lite väder och sånt och regn, och det var skitball. Nej, vi är bara pissed off. Vi hatar regn. jag bor i Borås, jag vill bara säga. Ja, vi är såna, vackert väder, gubbar, liksom. Ja, vi går vidare till Badger War, får ni berätta om ert väder. Vi hade problem med vädret. Jag tror alla i gruppen var överens om att det var i princip omöjligt att se målet förrän vi var nära in på det. Jag tror att det är en kombination av att Viggen har ju ganska hög anfallshastighet, och vi kommer ju med nästan ljudeshastighet in och ska fälla, och med så tjock dimma. Jag personligen gjorde han 4 överflygningar innan jag kom in rätt då. Vi förlorade några piloter på första anfallet då, men vi löste uppgiften i Badger åtminstone och slog ut samtliga banor, och sen slog vi ut lite av de övriga målen. Ni hade ett extremt koordinerat anfall. De slogs ut samtidigt den första banan. Ja, det var ju planen också. Så det lyckades vi med. Så att de fick inte upp något i luften. Så om inte någon är bad gör något tillföra, så lämnar jag ordet till Bård. Ni har hoppat ur så. Men punkt 1 är väl frågan är om Viggen-gänget uppskattade det där skämtet i början. Vilket skämt då?
Men nej, det gjorde vi nog. Det var ju riktat speciellt till dig, kan jag säga. För du som ledde gruppen sist när jag tog kaffe. Jag har inget minne av det. Nej. Ja, nej, men vi lyckades bra. Vi slog faktiskt ut banan på första där. Sen tappade vi också några där. Det är ju lite vanskligt, men det gick faktiskt bra. Sen gick vi tillbaka med robot 75 på slutet när allting var utslaget. Och då fick vi det där uppdraget att vi skulle slå ut... Skuddmissiler. Ja, precis. Så där hann vi göra några vänder på den. Men det är ju, där var det ju riktigt svårt att hitta dem i dimma. Och vi såg ju bara när de började skjuta på oss i princip. Mm. Okay. Och sen var det ju lugn i helvete. Och vi fick ut 2 skudd, tror jag vi fick. Men inte alla. Snyggt. Kul. Så det var det som hände. Kanon. Och helikopteringet då? Jo då. Eskorten gick bra och de lämnade området. På inkommande pansar som kom, eller ja, fordon. Nu fick vi ju en sån här liten stänkare uppe i hörnet som inte jag hann läsa där. Men jag fick ju fråga dig vad det var som gällde. Och då gick vi mot den här artilleriposten och då tappade vi lite piloter. Men av en händelse så fanns det kloner på basen och vi flög tillbaka och slog ut resten. Kan det vara? Bra. Och Vulture då? Vi har ju 2 grupper i Vulture. Vi kan börja med Mirage-hänget. Ja, det gick bra. Vi fick vänta länge på er innan vi kom igång. Men sen när vi väl kom igång så gick det ju bra. Vi hade ju bra samarbete, tycker jag. Det var kul att vi var fler. Alltså att vi var 2 Vulture-flighter. För vi, det var ju, kändes tryggt att ha er med. Vi var ju ganska rensat när vi kom. Och hot. Mm. Och Head One Vulture 2 flighten. Ja, som sagt, vi blev 5 minuter sena på grund av min uppdaterade, inte DCS inte uppdaterad, men vi kom iväg och vi låg ju lite före då Vulture Flight 2 som skulle utföra själva bombattacken. Vi var beväpnade med luftrobotar och harm. Och vi träffade på, jag och Haffa träffade på 2 MiG-21or tidigt efter start faktiskt och blev engagerade i en dogfight med fullt med 3 fulla bränsletankar, men vi lyckades ta ner dem, flög vidare och stötte på lite MiG-23 och längre fram nära målet innan Vulture Flight 2 kom fram, och vi sköt även iväg lite harms på diverse SA6, så att det var väl som Brett sa att vi rensade innan de kom och det gick bra. Vi förlorade inga plan och sköt ner en del. Så det var bra. Vi förlorade 2 plan. Både jag och Ticker fick det kraschade för oss. Ja, just det. Precis i starten, så vi fick hoppa in i 2 nya plan och flyga kapp. Så vi genade lite i waypointsen. Mm. Bra. Övrigt någon? Kul med ja. som sagt, så att det var jäkligt kul med mål. Mm. Ja, jag flög VR och jag vet inte om någon annan som flög VR, men för mig var vädret, jag hade ju, det var inte regn, det var ju snöstorm, och det blir lite konstigt när man tittar rakt fram så är det spöregn, men tittar man ut åt sidorna så är det lite duggregn, så man fick ju liksom titta ut åt sidan och lite i periferin liksom, i, vad heter det, vid sidan av skärmen för att kunna se någonting framåt, för jag kunde inte se vad jag flög liksom. Jag vet inte om det är någon annan som haft liknande problem. Jag har suttit och testat lite olika grafikinställningar och sånt, men jag får fortfarande liksom snöstorm mer än regn liksom. Det kan ju vara att du flyger så pass långsamt då i helikoptern, för jag hade inte det problemet i flygplan i alla fall. Inte så att jag tänkte på det. Men det kan ju vara att vi flyger fort. Mm. Ja, det var på gränsen till inte flygbart, i alla fall för MiG-24. Okay. Jag köper, jag gillar ju det med väder, att det ska vara lite så, men det blir någon typ av grafikbegränsning i DCS just nu, känns det som. Mm. Ja, men då frågan är väl om det är specifikt MiG-24 kanske. Det kan vara så. Mm, jag ska fortsätta testa lite här, så får jag se. Jag vill ha väder, men som det var nu så är det lite så här. Mm, jag kan knappt flyga.
Det här är Rain. Men jag fortsätter. Broadcast 2 tror jag. Så här, om du ska prova egna test. Mm. Ja, jag ska. Jag har varit inne på SAR. Men jag ska testa med andra flygplan. Kör man Overcast 3 så får du inte regndroppar. Men du får regnmoln. Okej. Okay. Det kan vara värt att testa. Tack alla för att ni ville vara med och flyga. Nästa vecka så tar Redmaker över. Då kan den snabbaste där då. Där kommer vi flyga med mod. Hercules. Men man måste inte ha den installerad. Men det beror på om ni har den. Yes. Precis. Vi har ställt in så att flyger du inte med den installerad så kommer du istället för Hercules se två stycken SU-27 utan texturer. Så det funkar. Man kan vara med. Men det blir mycket roligare om man installerar den. Det betyder inte att ni behöver flyga den. Ni behöver bara se den. Ja, precis. Flygaren, det är upptaget bara redan. Mm. Så att... I övrigt, tack så hemskt mycket för att ni vill flyga. Och om någon vill dela TechView så får ni hemskt gärna göra det. Någon får jättegärna lägga upp instruktioner i hur man installerar den modden någonstans. Fredrik har lagt upp den. Mm. Ja, jag lade upp en bild på Facebook. Strålande. Jag tar dem flight för flight lite snabbt. Sen kan vi titta på specifikt. Vem vill, vilken flight på det? Vi kan börja med helikoptern och brukar förvänta. Om de vill lyssna hur... Vi ser. Ta Stig och Wasp 1 helt enkelt. Där är ni igång. Härligt man ser ett stort gängflyg. Ja, coolt. Den där canyon är ju härlig att flyga i. Ja. Det är ju så sjukt mycket roligare när man flyger tillsammans sådär. Mm. Oh, jävlar. Ja. Det är en tåg. Oops. Det är helt gäng till höger. 30 stycken. Och där är jäklar. Det är de som kom från båtarna. Ja. Så det ser ut som krigsföring. Två stannar till, två åker fram. Så där är ju... De ni ska skydda. Precis där det ska gå till. Och var är du då, Mange? Där kommer du. Jag hade problem med min trim. Så jag kunde inte trimma helikoptern. Och det funkar fortfarande inte. Så jag vet inte fan vad som har hänt. Så att, jag stannade upp flera gånger för att försöka trimma. Men jag får igång trimknappen. Men det gick inte. Och sen har vi ju Salsam som är... Wii! Oh, jäklar! Vad händer då? Raketartilleri. Yeah. Det här var väldigt snyggt. Mm. Jag ville att ni skulle vara där och se det. Ja, grymt var det. Väldigt fint. Frågan var ju liksom att vi visste ju inte om det var fiende eller om det var... Nej, det var där, det var ett meddelande som kom fram i 30 sekunder, men jag var mitt inne i strid, så jag förstår att ni missade. Ja, okej, tack. Nej, jag får en i nyllet. Han var väldigt överraskad. Jag såg dig landas alltså. Du hade ingen högervind på din hind. Han har lämnat. Mango. Ja. Vad händer det? Vad är det? Landar du och byter? Nej, jag blev nedskjuten där faktiskt. Okej. Okay. Så att jag fick en skott i sidan från dem där framme. Det var här jag hörde på radion. Att byggen flög under. Jaha, ja, just det. Coolt. Usch.
kom en till. Tjo. Lite läskigt att tänka på att, att viggarna har det operationsområdet fram och tillbaka oss. Med helikopter. Fast det de hade efter att de hade blivit nedskjutna och kom tillbaka, antar jag. Ja. Yes, bra jobbat, Wasp. Mm. Nästa gäng. Mm. Ja, jag lämnar. Tack så mycket. För yes, tack, yes. Tack själv. Paul Badger. Jag var högst upp i listan. Eller vi tar den som startar först. Det är Badger. Badger, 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 Badger. Ni skulle flyga till King Hussein först. Ja, vi kom inte riktigt fram till Hussein när vi fick ordern. Nej, vi kunde anfalla. Emot. Och där separerar vi för två rotar. Mm. Backe i backen. Ja, det var dimman. Jag höll på att gå i backen själv också. Ja. Så, mm, jag försvann där. Öknen ger ju ett navfel också. Det är väl landning i delar. Jag kanske sprängde mig själv där. Mm. Nej, det blev nedskjuten av... Det var nog, den. Det var nog bomberna faktiskt. Nej, det ser ut som bomberna. Mm. Jag gjorde också det. Okay. Nej, där kommer skuren sen. Där. Där var nedskjuten. Ja, för jag flög ju level när jag fällde och då borde man inte dö på med hydrax. Ja, om man är för lågt så gör man det ändå, för det gjorde jag. Jag fortsätter kolla på Badger. Var de... Det var andra gången han kom in där och blev nedskjut. Action. Helikopterställningarna vi flög på där. Ja. Ja, det är mycket action som sagt. Vigel och startar. Många flygplan. Vissa av oss kommer från annat håll, ja. Fångar upp varandra. Ja. Tack så mycket, jag hoppar. Tack själv. Tack, hej. Lite avstånd på den myggkört. Det var mest en chansning det där. Det var... Ja, men jag gick hem. Men sen då? Tappade vi någon här? Ja. Vad tror man kan av vägen där i början? Han tog i sig igenom där. Det är två rotar till där, okej. Vad kan han? Där har han.
Det var lite rörigt där, var det. Det var väldigt mycket flygplan. Då fråga. Va? Nej, eller? MiG 23. Någonstans här dör jag. Och jag tror att det kan vara friendly fire. Det ser ut som att det är friendly fire. Jag måste se, men tack för ikväll. Tack för ikväll. Vi tror att det var French. Någons fru som kom och pussade honom. Och då tyckte han att det var lämpligt att ge mig en kyss också. Vad har du att säga till ditt försvar, French? Inga hard feelings det där. Shit happens. Det är inga konstigheter. French kan inte snacka så mycket just nu. Nej, just det. Just det. Men han ber om ursäkt. Det behöver man inte göra. Det brukar lösa sig. Det brukar vanligt för en uppgivning. Ja. Men där var vi ganska samlade faktiskt. Det var ändå rätt okej för att vara så rörigt. Framtid. Ni är jättesamlade fram till du sa det. Ja. Ja, men där spred vi ju. Det var ju justitiekontakt. Ja. Det var där du sa go spread, eagle, go spread. Ja, eller hur? Inte riktigt. Man kan ha fick en SO2 i en yllet. Stackaren. Du svängde rätt in i den. Var är den? Där är den. Jag visste inte var den var. Jag visste bara att den var någonstans. Jag fattar. Jag skojar. Oj. Kaos. Ja, jag lär avbryta nu. Tack för ikväll, hörni. Tack. Hej. Tack.